Vecka. Ja. Jag vet inte, men jag känner inte riktigt att jag vill nog inte dela med mig av mina stories där faktiskt. Så att jag säger pass på den. Skicka vidare. Det är lite konstigt att Rebecca inte vill dela med sig när alla andra öppnar upp sig. Då tycker jag att man kan gå om man inte vill dela med sig. För att gör vi det så ska alla göra det. Jag tror de flesta tyckte att det var lite tråkigt.